Sveriges Radio P4, välkomna till ett möte med en musikskapare. Illa, illa, jag mår illa. De två finska systrar inte kan stå stilla. När jag ser orum upp i mässan fria till Sofia, mår jag riktigt illa. Jag mår illa då Lotta Engberg står i rasset vid sin villa och att se Körberg över. Gäsa med pudrad näsa får mig att må illa. Jag mår illa när arga sarga visar upp sin franska frilla. Och när sen Henning Penning gör slager debut och når min gräns, för vad jag pallar med, då lägger jag en pizza och går ut. Ja, så där låter han alltså, och då är väl naturligtvis introduktionen redan gjord, eller hur, Magnus Uggla? Hur då menar du det? Hörde du inte vad jag spelar? Jo, jag mår, en bit av Jag mår illa. Mm. Och ja, du menar att det skulle vara någon slags signaturmelodi för vad jag står för? Mm. Ja, kanske. Jo, men jag har gjort både en låt som heter Jag mår illa och en som heter Jag skiter, så att det kommer ur båda änder. Välkommen till det här mötet alltså. Vi ska sitta en timma i P4 och prata om Magnus musikskapande. Kanske inte så mycket om artisten Magnus, men även det naturligtvis hamnar inom skottgluggen. För vad vi gör i den här serien, så gör vi personporträtt i mer eller mindre bemärkelse. Och vi tar väl lite mer hänsyn till det här med musikskapandet än just artisten. Magnus, för att börja någonstans med dig. Du är född var? Jag är född på Östermalm. Och där bodde jag i 13 år. Tills jag var 13 så flyttade vi ut till Nacka, och där bodde jag i 4 år och sånt där. Och ska man tala musik, så var det väl de där 4 åren i Nacka som var någon slags grund för hur du började? Ja, just det. I alla fall hur jag började skriva egna låtar och sådär. Om vi tar dina föräldrar, kort beskrivning. Vad var det för hem du kom till världen i? Ja, min pappa var någonting som hette patentets råd, som jag inte riktigt säker på än idag vad det var för någonting. Mm-hmm. Men det handlar om att man har med namn och varumärken att göra. Mm. Och han hade en hel del med STIM att göra faktiskt också, med upphovsrätter. Mm. Och det var min pappa, och min mamma, hon var musikpedagog och lärde folk att sjunga. Hon lyckades inte praktisera på mig så bra, men vad hon lärde mig i alla fall, så var det att artikulera väldigt bra. Och det tror jag har fått att, från min mamma. Mm. Är det viktigt, jag tycker du, artikulera? Jag tror att folk tycker att det är viktigt. För att från början så gjorde inte jag det. Och ju mer jag har börjat artikulera, ju mer har jag fått beröm. För folk säger att påpeka just det som något positivt. Mm. Att jag artikulerar så bra. Tyckte din mamma att du kunde sjunga? Hon tycker fortfarande att jag sjunger jättebra. Hon undrar när jag ska sjunga så där fint, så att folk förstår att jag faktiskt kan sjunga. Mm. Är det så egentligen att du bär på en annan röst inom dig? Ja, men jag är en oskolad röst. Mm. Och på det viset så sjunger jag lite som jag vill liksom. Mm. Men det är klart att om jag skulle ha lagt mödan och försökt bli en sångare, så skulle jag inte sjungit som jag gör idag. Utan då skulle jag sjungit lite mer via magen och öppna och vad de gör nu, de här sångarna. För om man talar om, du pratar lite så här knarrigt. Talpedagoger, gillar han dig? Talpedagog? Ja. Pratar jag knarrigt? Ja, lite så här. Ja, fast, ja, det är möjligt att jag pratar. Min mamma är ju också talpedagog, så att jag vet inte riktigt. Men det var, egentligen var det så att jag bodde på Östermalm i 13 år. Och så flyttade jag ut till Nacka. Och när jag kom ut till Nacka så blev jag retad, för jag hade sån här Östermalmsin. De pratade lite finare. Och då lade jag mig till för att bli av med det, för jag tyckte det var jobbigt. Mm. Så då lade jag mig till med en slags söderdialekt istället. Och då tror jag den här knarrigheten uppkom också. Och den har du behållit, den lite söder. Ja, jag kan aldrig ändra på det här nu. Nu är det för sent. Klart jag kan, men jag tror att det... Jag tror mycket om Magnus Uggla skulle försvinna då också. Ja. Du, din uppväxt, var det en mycket musikalisk sådan då, med tanke på mamma? Ja, men absolut, väldigt musikalisk. Inte så att vi sjöng hela familjen ihop och dansade runt julgranen och sådär. Men hon hade ju sånglektioner hemma. Och jag var hemma då halva dagen i alla fall. Då satt jag och lyssnade på hennes jävla sånglektioner av någon märklig anledning. Varför jag har ingen aning om varför. Men då blev jag naturligtvis väldigt matad med en massa konstig musik som jag inte normalt sett skulle fått i mig annars. Som vadå? Ja, men klassisk musik överhuvudtaget och mycket sånt där. Tog du själv några lektioner förresten då, av mamma? Nej, det gjorde jag inte. Mm. Det höll jag mig bort därifrån. Mm. Det var ingen mening. Däremot har jag någon gång
försökt ta sånglektioner, men inte så många gånger. Varför det då? Nej, för att det är så tråkigt. Jag har försökt lära mig spela gitarr och piano och blockflöjt och gud vad. Men det är, ja, man orkar inte. Det är för tråkigt helt enkelt. Är du en sån här otålig människa? Ja, det är jag, tror jag. I alla fall, ja, då absolut. Ja. Det hade ju varit kul om de hade tvingat mig att spela, så hade jag kanske lärt mig någonting. Det säger du nu? Ja, det tror jag. Jag tror att ungar, ska de lära sig ett instrument eller sång, så måste man nog tvinga dem liksom. För de har svårt att motiveras. Mm. De förstår inte. Man måste över en vall liksom för att kunna börja tycka att det är roligt. Och den är, det är ganska många år. Pratar man med alla musiker som har blivit musiker, så har nästan alla liksom fått slita fan genom de här 4 åren innan man har kommit över den här vallen. Mm. Vad gick du för skola egentligen? Ja, först gick jag i Karlssons skola som var en privatskola. Mm. Där gick jag till 5:an och så blev jag redigerad där. Anledning? Ja, för att en jobbig historia egentligen. För att vi hade rivit sönder historieböckerna, och en kille och jag. Och då var det en kille som var mycket finare än vad vi var. Som kom från en familj som faktiskt heter Bonnier. Och han skvallrade till rektorn att vi hade gjort det. Och då sa vi att vi skulle döda honom. Och då kom hans föräldrar springande ur sammanträden och från hårfrisörskan till rektorn och sa: vad har ni gjort med vår son? Och då fick vi sparken ifrån skolan helt enkelt. Var det någon musik i den skolan? I Karlssons skola? Ja, det var absolut musik. Det var en lärare som hette, vad fan hette han nu? Vad heter han, den här dirigenten? Den maestro, vad heter han? Han hette Erling, den här killen. I alla fall en väldigt sträng musiklärare var han. Fick du någon slags kick då att det här är någonting? Ja, löjligt nog älskade jag vara med i kör. Jag älskade sånglektioner eller musiklektionerna, och jag älskade att vara med i körsång fram till 5:an. Men sen bytte jag i skola och hamnade på någonting som heter lärarhögskolan, och där fanns det nog ingen musikundervisning överhuvudtaget. Mm. Gick jag hela 6:an tills jag blev religerad därifrån. Också? Ja, jo, men jag blev religerad från samtliga skolor. Nu får vi nog ta det lugnt här, annars kommer folk inte att hänga med alla dina religeringar. Nej. Rock'n'roll revolution, det här låter revolutionärt. Ja. Vad var det för någonting, den titeln jag läste upp? Ja, det är en låt som ligger på min första skiva som heter Bobo Viking. En låt som jag tycker är en ganska bra låt. Lite mer okänd än de andra låtarna från den plattan, men en stark låt tycker jag. Stackars tonårsbarn med tjatiga föräldrar. Livets genomgångna barn. Hög och skränig popmusik och senaste klädestil. Ett liv full av nervositet. Droger utav alla slag. Och vad ska det bli? Du är en smor, du är en far, du
Magnus Uggla här i Sveriges Radio P4 Rock'n'Roll Revolution. Och vi sitter och pratar runt omkring Magnus och hans musikskapande och hans liv. Och konstaterat att det här var revolution på många plan. Inte bara i musikaliskt hänseende utan även i skolhänseende. Karlsson skola ut efter sexan eller femman och sen så nästa skola ut igen. Varför var det så stökig? Ja, det har jag ingen aning om faktiskt. Men egentligen tycker jag att det är sunt om man är 10 år eller 11 år och tycker att det är vidrigt att gå i skolan. För jag fattar inte de som, alltså, hur man kan motivera en 10-åring att lära sig Karl XII:s segertåg eller ekvationer och sånt där. Du har egna barn. Ja, men de har inte kommit så långt. En är ju för sig 10 år, hon är tjej. Och tjejer har mycket lättare att anpassa sig än vad killar har. Men jag tyckte det var vidrigt att gå i skolan. Trots musiken alltså. Den fanns ju där som en lockelse absolut. Då? Absolut, men musiken kunde man ju lika gärna syssla med hemma. Det gjorde man genom att lyssna på grammofonskivor. Okay. Det som påverkade det mest bland skivorna, vad var det? På den tiden? Ja, då lyssnade, var ju mycket, alltså, det var ju Stones och Beatles och hela liksom 60-talsepoken. Det här med eget musicerande då, när dök det egentligen? Ja, det dök faktiskt upp redan när jag gick i Karlssons skola, så hade vi vårt första poppan. Sen hade jag ett poppan med några killar som bodde på Lidingö också. Mm-hmm. Så vi spelade på någon klassfest för några i Karlssons, gjorde vi. Det var nog min debut. Vad hette gruppen? Vi hette Bluffmakers. Vi spelade House of Rising Sun, Sleep Little Girl, She's Not There. Ja, vi spelade lite sådana. Kommer du ihåg dem i alla fall? Ja, absolut. Repertoaren. Ja, det var. Mm-hmm. Det var ju under den här eran med Tages och Hepstars och Beatles och alla skulle, det var, fanns band överallt. Mm. Och det var nog bara så att man bildade ett band liksom. Vad spelade du? Jag spelade kompitar och sjöng. Mm. Sångare helt enkelt. Mm. Det började utkristalliseras. Eller tog du dig för att jag ska sjunga, sa du också? Nej. Det var nog så att sång var ju det man, alltså dels kunde jag ju sjunga lite grann och jag kunde inte spela ett instrument och då var det lätt att snappa åt sig liksom sång, för det krävdes inte så mycket utan man kunde bli sångare. Ja, det var lite bluff där då. Absolut, det var bluffmakers. Ja. Men du, det här med att lära sig spela gitarr då? Ja. Vem lärde dig det? Ja, det har jag lärt mig själv. Mm-hmm. Det är i den mån jag nu kan säga att jag spelar gitarr, men jag kan kompa mig själv och jag kan skriva låtar på gitarr. Mm-hmm. Men jag är ingen gitarrist, långt ifrån. Mm-hmm. Hur länge höll det här bandet Bluffmakers? Ja, det vet jag inte. Vi höll på sporadiskt under flera år kanske, fram till att jag blev 12 år ska jag tro. Mm. Uppmuntrad av dina föräldrar eller? Nej, inte någonting direkt liksom. Tyckte inte var något märkvärdigt. Vad tyckte mamma om att du spelade popmusik då? Ja, nej, på den tiden tyckte var ju popmusik var ju mycket effektivare som en revolt. Mm. Alltså ungarna idag är mycket svårare att göra revolt med musiken, för att vi har ju liksom lyssnat på allting. Det finns inte mycket nytt liksom. Vad ska chockera oss? Men mina föräldrar var ju chockerade av långt hår, och man fick inte ha långt hår. Jag var ju tvungen att klippa. Man gömde hår bakom öronen så det inte skulle synas att man hade långt hår. Sen så fort man kom hemifrån så liksom kammade man det över öronen. Och sen då och då kom morsan på med att man hade för långt hår. Då fick man gå och klippa sig. Vidrigt. Har du alltid gjort tvärt emot dina föräldrar? Mm, ja, det har jag nästan aldrig tror jag gjort. Inte alltid tvärt emot, men jag har lyssnat på dem och liksom hört vad de har sagt när de har förmanat mig hur jag ska göra och inte göra. Sen har jag gjort precis som jag vet i alla fall. Så har jag gjort. Du har två äldre syskon, va? Ja. Har du något yngre också eller? Nej. Har de också varit så här stökiga då? Ja, de var stökiga men inte alls så stökiga som jag. Men jag tror att jag hade ju chans att övertrumfa dem. Jag visste ju vad de hade liksom, vad de hade gjort, åstadkommit. Så då var det inte så svårt för mig att övertrumfa dem. Det var bara lite värre. Och det var jag hela tiden. Har dina syskon några musikaliska ådror? Nej. Inte alls? Nej. Min äldsta bror han hävdar att han har absolut gehör, men det tror inte jag på. Och mellanbrorsan då? Nej, han har inget direkt heller. De sysslar med någonting helt annat än musik eller? Ja. Mm. Vad sa dina föräldrar om när du började bli intresserad av musik? De måste ju uppmuntra dig på något sätt, eller förbjöd de dig? Nej, alltså det här är ju, när vi pratar sexan och femman och fyran, då är det ju en lättare form av hobby kan man säga. Mm. Men det är ju först när jag flyttar ut i Nacka, jag är 14-15, som jag bildar ett band, och man liksom repeterar och man köper instrument och man lägger verkligen ner ett jobb på det på ett riktigt sätt. Det börjar bli halvprofessionellt då? Ja, absolut. Vi turnerade på ungdomsgårdarna med det här hårdrocksbandet som jag bildade när jag var 14 år kanske. Om vi ska vara riktigt vitsiga nu så skulle man kunna göra en så kallad klassisk melodiradioövergång. Det vill säga hur man pratar in i nästa låt. Och då ska man säga att du har fått vittring på musiken när du var en 14-15. Ja. Vittring, kommentar till den låten.
Ja, den är en uppföljare till Varning på stan som var min riktigt mitt stora genombrott, men den tycker jag är så tjatad. Den musikaliskt tycker jag inte den är alls lika bra som Vittring. Vad är det som skiljer dem då? Ja, bättre melodi, bättre hit helt enkelt, tycker jag. Men det tyckte inte folk? Nej, för den kom ju efter Varning på stan och det hade slagit ner igenom med buller och bång liksom. Och sen så var det ingen som ville ha mig efter, så den blev inte en sån stor hit. Men skulle den ha kommit liksom i ett gynnsammare läge så hade den nog blivit jättestor. Idag tror jag inte, det finns nästan inte ett coverband som inte kör den låten. Vittring av och med Magnus Uggla. Du lyssnar till Sveriges Radio P4 och ett musikskaparmöte med Magnus. Så Vittring, då sa vi att du har fått vittring på 14-15 års åldern och musiken framför allt. Vad var det som fick dig att verkligen begripa att jag klarar nog av det här? Ja, det har jag aldrig begripit överhuvudtaget. Den tanken har aldrig slagit mig. Mm. Men vad som fick mig att liksom verkligen försöka mig på det själv, det var tror jag Black Sabbaths första LP. Mm. Som börjar med regn och åskväder. Också de här djävulens förbjudna toner som de har gjort en låt på. Som heter just Black Sabbath. Mm. Det tyckte jag var det häftigaste jag någonsin har hört. Och då började jag liksom, när jag gick som bud, och jag var som vaktmästare på Riksteatern och gick bud på dagarna, då brukade jag gå och dagdrömma och fantisera ihop låtar på vägen när jag lämnade över de här manus till olika skådisar. Och då så skrev jag liknande låtar, typ som Black Sabbath. Och sen så repade jag ihop dem med mitt band som vi hade liksom. Och sen körde vi på ungdomsskolorna runt om i Nacka och... Minns du din första låt som du skrev så att säga med textmusik? Jag tror att det var en låt som heter Domedagen som var väldigt, väldigt Black Sabbath-inspirerad. Men jag hade också en annan låt som kan ha varit förut som heter Electric Youth. Uh-huh.
som den här, det var mycket knark på den tiden, som vi inte knarkade, men det skulle ju vara, man skulle ju vara liksom knarkare då. Det var ju häftigt med Jimi Hendrix och allt det där. Och Electric Youth, det var någon blandning mellan whisky och LSD som vi hade läst att Jimi Hendrix tog, och det gjorde han en låt på. Kommer du ihåg hur den gick? Absolut. Vad sjöng den då? Ja, men den byggde på ett riff som var nedgång, som gick såhär da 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 da. Det var riffet liksom, och så gjorde jag en sångmelodi kring det. Aldrig på platta? Nej, aldrig på platta, gudskelov. Vadå då? Den kanske är bra. Ja, men det är mycket som är skönt att det är begravt ändå. Har du mycket byrålådorna som du slänger? Ja, jag har väldigt mycket. Jag har kassar med kassetter som jag gör. Alltså till varje skiva som jag gör, så sitter jag och spelar in på kassett hela dagarna, skriver jag nya snuttar och så spelar jag in dem och så går jag vidare. Och totalt sett kanske jag har en 4-5 stycken ICA-kassar fulla med snuttar som jag har gjort liksom. Oj. Vidriga saker. Och det är löjligt att du säger det, för ett halvår sedan så var det en tjej på mitt bolag som jag berättade det här för henne, på Sony, som sa att gud, men kan inte jag få en sån kassett? Jo, visst. Och så tog jag upp en kassett i källaren liksom, tog den i högen och satte på den. Och så satte jag på den på stället. Och fan, vilken bra låt det var som dök upp där. Jag blev så, det här tyckte jag, fy fan, kunde jag slänga en sån bra låt? Så gjorde jag en låt på den, så är den på min senaste platta, som heter Kan det vara kärlek här, faktiskt. Den blev till bara för att du råkade ta upp en kassett som jag hade spolat. Ja, det var skönt. Jag är glad att jag gjorde det. Hon fick ingen kassett, men jag fick en låt. Och nästa platta med Magnus Uggla kommer år 2002 och består av ICA-kasselåtar. Ja, just det. Ja, jag vet att det bara är skrep, så att det låter nog mer spännande med den här ICA-kassen än vad det själva verket är. Musikforskare måste ju ha ett Eldorado. Ja, verkligen. De har inte tid. Släng dem inte. Ja, det kommer jag göra, eller vad? Ska vi se till här. Måste ner dem. Får lägga dem i något arkiv någonstans. Ja. 14-15 och bandet hette då? Juso hette vi. Vad heter det? J-U-S-O. Det var ABBA-principen. Alltså initialerna. Ja. Dock ju var här före ABBA. Så det var våra bokstäver i namnet. U-et är Juso i Uggla. Gick du gymnasiet då? Ja, gjorde jag. Utan att bli utsparkad eller religerad? Ja, absolut. I åttan blev jag väl inte religerad. Men i nian blev jag ju religerad. För där bröt de ihop hela klassen. Alltså där... Jag var med i ett ungdomsgäng. Och sen så... Du höll på att säga liga. Ja, men det var ju en liga kan man ju säga. Fast den var ju inte organiserad. Men polisen gjorde liksom ett nedslag. Och jag tror att 19 av 24 elever i min klass åkte dit liksom. På ett eller annat sätt. Vad gjorde du då? Ja, men stal, gjorde inbrott och lite sånt där liksom. Jag var ju en fegis. Jag förstod alltid långt borta och höll vakt. Men jag var ändå med och var en av dem som åkte dit. Så då splittrades hela den klassen upp. Så då kan man ju säga att jag blev mer eller mindre religerad i alla fall. Gav det här några kickar i musikväg? Hålla på det där sättet? Nej, inte ett dugg. Det blev inga extra låtar på det. Men däremot så bröt vi upp det där bandet. Eller de två i bandet... två i bandet slutade börja ett annat pålåktband som heter Alexander Lucas, som var mycket mer framgångsrika. Och de hade absolut ingen användning av den falsksjungande sångaren ifrån gruppen Ljus. Så då stod jag där ensam utan band. Och då bestämde jag mig för att skriva låtar själv istället och försöka satsa på att göra en platta, vilket var en utopisk dröm. Men ändå... Vilket år är vi då? Ja, och säga att det var 1971. Okej. Då började jag skriva låtar till vad som skulle kunna bli en egen platta. Hade du klart för dig då att du var liksom inriktad? Hade du några andra yrkesdrömmar från sätt tjuv alltså? Nej, tjuv har aldrig varit en yrkesdröm. Det bara halkade in för jag hamnade i dåligt sällskap. Det här Juso. Juso? Juso, ja. Vad hände efter det? Ja, U är det viktigaste. Ja, det är det som är Uggla. Vad hände efter det då? Ja, men då satt jag mig då ensam, bitter, för att jag inte fick vara med i det andra hårdrockbandet. Och började skriva låtar och skrev frenetiskt i 2-3 år. Och sen hade min äldsta brorsa, han hade en kompis som hade en ljudstudio där de spelade in typ Peps och mycket sån här. En ganska känd musikstudio då, som heter Ljudkopia. Och där spelade de in då liksom väldigt mycket plattor. Och han ringde till honom och bad honom: kan inte du lyssna på min galna lillbrorsa, så han har gjort låtar, kan inte du lyssna på honom? Jag hade väl tjatat liksom. Så jag gick ner där en dag, fick komma ner och spela upp 3 låtar på piano. Nervös och dålig pianist och svettig på fingrarna. Så sjöng jag 3 låtar. Och han tyckte nog att det där var lite kul ändå på något sätt. Så han sa till mig att gör lite fler låtar liksom. Och så började jag skriva frenetiskt nya låtar. Så jag
spelade in ytterligare några låtar och sen så spelade han upp det där för någon producent på EMI som tyckte fan det där lät ju kul alltså, gör lite fler låtar. Så jag gjorde lite fler låtar och så spelade jag väl in 12 låtar kanske. Och sen så skulle han, den här EMI-producenten som hette Tommy Aldén hette han, försöka få Bengt Palmer som var chefsproducent på EMI att de skulle spela in en platta med mig. Och jag kommer ihåg att jag var helt besatt på att få spela in en skiva. Så jag ringde till den här stackars Tommy Aldén 2 gånger om dagen för att kolla hur det hade gått. Om han hade lyckats få kontakt med, har de tagit beslut eller inte tagit beslut. Efter 5 månaders ringande, 4 månaders ringande, så kom äntligen beskedet att de inte skulle spela in någon platta med mig. Oj då. Jag fick i alla fall ett besked. Mm. Så då tvingade stackars Lasse mig, som var min han på ljudkopia, Lasse Gustafsson. Han tvingade mig, eller han spelade upp det här för ytterligare någon producent på Fonogram, tror jag de hette. Han heter Birger Engström. Han hade producerat Monica Tunnell och lite sånt där på Cornelis, tror jag. Och han tyckte också, precis som med mig, tyckte att det lät jättespännande och försökte få deras bolag att spela in det, men de tackade nej. Och då gjorde jag ett sista krampaktigt försök och förnedrade mig duktigt hos Anders Burman på Metronom innan till slut Lasse Gustafsson sa att fan, vi spelar in plattan själva. Och så under väldigt, väldigt lång tid så spelade vi in den här skivan. Alltså det tog väldigt lång tid att få honom att spela in. Jag var tjatig och besatt att få spela in en skiva. Så jag låg ju på som fan. Så att efter kanske 1,5 år hade vi spelat in 10 låtar. Hade du inte liksom legat på så hade det aldrig blivit någon nummer kanske? Nej, absolut inte. Det är jag fullständigt övertygad. Hade jag inte varit så fullständigt besatt på att spela in en skiva så hade det aldrig kommit någon. Idag skulle jag aldrig lyckas göra om det konststycket, tror jag. Men för att det är ju en hel... Det är lite pinsamt det där. Ja, det är en hel del förnedring liksom. Men det förstod inte jag, för jag var så jävla maniskt inställd på att jag skulle lyckas spela in en skiva. Det betyder så enormt mycket för mig, bara på att spela in en skiva. Tur att du gjorde det, för annars hade vi aldrig kunnat höra på till exempel Passionsfrukt. Ge man en kärleksfull kram eller kysser en dam, är det bäst att söka en klinik. Är man slampig och lös, penetrerar en tös, blir ens kropp snart massfyllt vackert lik. Förståndiga killar som väljer att gifta sig besiktigar först väl sin tjej. Kristeligt ren, ber hon gena satt på karantän. För var person kan leda till ett helvete, man får vara tacksam för en futtig drypare. Med Saigons röda ros, ha! Herpes på sin nos, eller syfilis, katarr och 80 LV3. För vi nästa flyktiga person exploderar eller en blodromantikar som kollar om hon är frisk utom all fara och risk. Om man då efter en vecka får svaren är kåt, gör man bäst i att ha pansarblåt. För var person kan leda till ett helvete, man får vara tacksam för en futtig drypare. Med kraften kring sin käpp, herpes på sin läpp, eller syfilis, katarr och 80 LV3. Så vi nästa flyktiga person exploderar eller en erektion. La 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 la. Kärlek är vådligt, celibat. Jag menar bättre leva bången full ände av ljuvligt knull. För var person kan leda till ett helvete, man får vara tacksam för en futtig drypare. Med chanker på sin kropp, av vårt besudlar stopp. Hej syfilis, katarr och 80 LV3. För vi nästa flyktiga person exploderar eller en. Om Magnus Uggla
som gäst här i P4 skulle avannonsera det här och vara radiopratare, hur skulle det låta? Det skulle låta passionsfrukt som kommer i frukten utav all hela den här HIV-debatten som uppstod i slutet på, eller på 80-talet. Det hette i och för sig HTLV-3 då, och det är det jag sjunger den där låten. Ingen som vet vad det är idag, men det är alltså HIV. Och utifrån den gjorde jag den här låten. Du har alltid valt lite aparta, snedvridna titlar och grejer, och då har jag gängnat åt spyor och bruttar och allt möjligt. Ja. Varför? Ja, det vet jag inte, för att jag, ja, men jag gillar att göra texter som det studsar om, helt enkelt. Och det gör inte om de flesta texter som man kan höra. Och ska det vara, och är det bra texter, då måste, krävs det att man är liksom otroligt, jag lyssnar väldigt noga innan man upptäcker att det här är en bra text. Men mina texter, de liksom når på direkt på något sätt. Jo, för dig som har satt på radion just nu så kan vi ju notera att vi redan har spelat en snutt på Jag mår illa med alla dess konsekvenser. Det var ju ett himla rabalder när den släpptes. Ja, det var det verkligen. Det var jättemånga. Jag blev förvånad över att folk blev så upprörda över den. För jag tyckte inte det så märkvärdigt, tyckte jag inte det var. Nej, det är klart, du hade hört den ett antal gånger och visste vad du tänkte och tyckte. Men för den som blev drabbad, inom citationstecken, hur tror du de kände det? Ja, ingen aning. Egentligen var det väldigt harmlöst. Jag sa ingenting som inte de redan själva hade sagt. Men de blev ändå skitförbannade. Men de blev förbannade, tror jag. För att det var ingen som hade gjort en sån där grej. Jag var först att göra en sån där grej. Och de var helt oförberedda. Så att, och det var det som gjorde att det blev sånt liv om den. Vilket år var det den kom? 89. Ja, då gjorde jag ett program som hette Radioapparaten i P3. Jag minns det mycket väl när jag fick lyssning på den här plattan. Den här kan jag aldrig spela i radio. Det var min första tanke. Okay. Liksom. Det låter ju för sig som en dröm att få en låt förbjuden i radion. Det har jag hittills inte fått än. Vad jag vet. Tur som var det inte jag som bestämde. Eller okay. Andra sidan spelade den dagen efter. Okay. Så jag fick inga negativa reaktioner i alla fall av lyssnarna. Inte, men jag fick, heller. Fick inte du? Var kom de ifrån då? Nej, men det var alltså de negativa reaktionerna kom ju från de som var, som var drabbade. Mm. Men för övrigt så var det bara positiv. Jag blev behandlad som en hjälte av folk som jag träffade på gatan. Det var helt absurt. Varför, tror du? Ja, för att jag tror att det där var, jag satte fingret på någonting som väldigt många tänkte. Väldigt många människor var trötta på hela den här kändis. Mm. Att det satt kändisar och glittrade på premiärer och var stöddiga och tyckte att de var någonting mer än vanliga människor. Liksom. Har du aldrig varit sån själv? Kändis? Mm. Jo, det har jag faktiskt varit. Jag var det när jag slog igenom, så blev jag bjuden på alla premiärer. Då hade jag inte bett att säga nej till det. Jag tyckte att det var drömkul att gå på såna där fester. Mm. Men så småningom så förstod jag att det för mest nackdelar med sig, så att jag beslöt att stanna hemma. Om jag var sån här glitterarrangör och bjöd dig, då kom du alltså inte? Idag, nej. Mm. Nej, det gör jag inte. Går aldrig på någonting sånt? Det ska jag inte säga aldrig, men sällan, väldigt sällan går jag på dem. Varför? Nej, för att jag gillar inte att figurera i Hänt i veckan, helt enkelt. Det som jag visar offentligt, så tycker jag att jag är privat också. Jag har inte två ansikten. Mm. När du slutade skolan då, när tog du klivet över så att säga och började bli en människa som levde på musiken? När hände det? Ja, det var 77. Det var när det var året innan, det var när jag gick ut Kalle Flygare teaterskola, för då hade jag ett erbjudande att gå med Riksteatern och vara med i någon teateruppsättning där. Mm. Och då så frågade, var jag uppe på CBS som det heter på den tiden, och sa, nu vet jag inte vad jag ska göra. Du har ett bra erbjudande från Riksteatern, och vad tycker ni liksom? Och då bestämde de att, då sa de att, nej, men vi ger dig lön liksom, så att du har råd att... Så de satsade stenhårt på att jag skulle lyckas. Det var ovanligt. Ja. Mm-hmm. Kalle Flygares teaterskola, då har vi hoppat över. Det var efter skolan. Gick du hela den, eller? Ja, jag fick sparken i och för sig efter ett år. Blev jag religerad därifrån. Det fick jag. Också? Ja, tragiskt. Jag skulle vara med i en uppsättning, ett avslutningsprov för, som tvåorna hade. Och vi skulle, vad heter det? Vi skulle repetera, ha generalrepetition. Då hade jag varit ute och krökat dagen innan. Så jag hade inte tanke på att gå på den där generalrepetitionen. Jag var hemma och var bakis på morgonen. Och då ringde de till mig. Jag hade ingen aning om att det var dem. På den tiden fanns inte nummerpresentation. Så jag lyfte på luren och hade ju rockmusik på högsta volym i högtalaren. Mm.
Och då var det rektorn för Kalle Flygares teaterskolan som sa, vad är du? Varför är du inte här för? Nej, men jag är sjuk, sa jag. Det var ju lätt att säga att man var sjuk när det dånade Black Sabbath i högtalaren eller någonting liknande. Och då så sa han till mig, jo, visst sjuk. Du behöver inte komma tillbaka till skolan mer. Men så fick jag på nåder komma tillbaka året efter och så gick jag om Kalle Flygare. Och då gick jag faktiskt ut Kalle Flygare, rika två år. Så du har så att säga examen därifrån, ja, i alla fall. Ja, det har ju märkts lite grann när du har varit med på diverse ställen. Ja, jag vet inte det. Om vi plockar lite musik här nu. Jättekult är någonting som Herr Uggla har skrivit. Kommentar. Ja, det är, jag har försökt överhuvudtaget välja låtar som inte är de första man tänker på, utan kanske någon annan låt som inte så mycket spelad på mina plattor. Och den är från 35-åringen som har där Jag mår illa är den största hiten. Men det här tycker jag är en låt som är, ja, spännande. Jag är så trött på alla djupingar jag mött som tror att killar tänder på basker och svart trikå. För att det är fin kultur, låtsas förstå sånt som ingen begriper sig på. Du springer runt på bokcaféer, kollar filmer ingen ser, kör udda musik som är bra till en folkpublik. Jättekult, Magnus Uggla, som vi möter fram till nästa heltimmes slag här i P4. Kalle Flygares teaterskola, och sen tänkte du att nu ska jag antingen bli musiker eller skådis. Och så blev det musiker. Var tog skådisdrömmarna vägen? Ja, de levde kanske lite. Det är ju det som är grejen, att jag har ju egentligen aldrig haft några riktiga alltså man kan inte jämföra de drömmarna om skådespeleri som jag har haft med drömmar om att bli popstjärna eller ge ut skivor. Varför gick du teaterskolan? Ja, för jag hade ingenting vettigt att syssla med liksom. Och då var Kalle Flyg, då tänkte jag att det är ändå bra med scenen och man får utveckla sig sceniskt och sådär. Så då gick jag på, då valde jag att gå på den där teaterskolan. Känner du att du haft en nytta av det som scenartist? Ja, absolut. Det tror jag har haft. Främst vilken del? Artikulationen kanske? Nej, den har jag med mig sen liten. Men däremot, överhuvudtaget stå på en scen sådär. Det har man ju lärt sig en hel del liksom på. Och sen har du bara burit iväg med musiken i stort sett efter Kalle Flygare kan man väl säga. Det blev bara musik sen. Ja, sen blev det bara musik.
Vilket jobb var det som fick dig att känna att nu är jag musiker, nu är jag artist, nu kommer jag aldrig bli något annat? Ja, det skulle vara idag typ, som jag säger det. Alltså varenda gång som jag har fått svara på frågan vad jag är för någonting, så tycker jag att det har känts jobbigt att behöva säga att jag är artist. För att artist, de kan ju något. De är ju liksom... Mm. Jag menar, de har ju någonting liksom. Det tog lång tid innan jag vågade ta det ordet i min mun. Det är ganska ödmjukt med andra ord egentligen. Ja, ödmjukt vet jag inte. Men jag kan inte låta bli att skratta åt sådana där som är med i en såpa som kallar sig själv för skådespelare. Jag kan tänka mig att skådespelarna själva som har liksom utbildat sig på scenskolan och jobbat hela sitt liv tycker att det känns så där när det kommer någon 40 som kallar sig för skådis efter 4 månader. Då var det ungefär så jag kände liksom, att vad fan, jag kan inte kalla mig artist bara för jag har gett ut några skivor, och vem vet om jag får spela in en skiva här nästa år och den kanske floppar och sådär. Man vet ju, det är en känslig bransch, det har man ju fått lära sig. Så att om jag säger att jag är artist, så det tog minst 15 år innan jag vågade säga att jag var artist. Och nu är du på väg mot vad blir det? 2004, hur gammal blir du då? Då blir jag 50. Känns det konstigt? Ja, det är klart att det känns konstigt. Det är en hög känns. Man vet ju vad man tyckte, hur gammal man skulle känna sig när, som 50 år när man var 10 eller 15 år. Jag känner mig inte som jag trodde att man skulle göra. Hur trodde du man skulle vara vid 50 då? Ja, men vi är ju tillbaks till den förra generationen och våra föräldrar. För de såg ju faktiskt ut som farbröder och tanter när de var 50 år. Men det gör man inte idag. Idag är ju Vad hade du kostym liksom? Ja, min pappa hade verkligen det och paraply liksom när han gick på stan. Och helst lyfte på hatten. Och det kommer du aldrig ha? Nej, det tror jag inte. Man vet inte, vi ska kolla 2004. Vi har ingen aning om hur det blir. Jag menar, hiphoparna kör ju med mössor på sig ständigt, så att det kanske blir modernt med hattar snart också. Vem vet? Du, rent musikaliskt, om vi pratar att skriva texter och musik, när flödar ugglans hjärna bäst? Ja, det är ju... På natten? Nej, det tycker jag är en myt att man jobbar bäst på natten. Jag jobbar bäst på dagarna. Ja, men för de som gör det är det ingen myt. Ja, men det tror jag ju. De tror att de är mer kreativa bara för en natt. Det tror jag inte ett dugg på. Mm. Jag jobbar bäst, egentligen jobbar bäst på morgonen mellan klockan 9 och 12. Men jag jobbar 9 till 5 med att skriva på ett eller annat sätt. Om man tittar på en vanlig vardag så att säga, när du inte är engagerad i några intervjuer eller några tv-grejer eller några studior, när du går hemma och så att säga, vad gör du? Är du alltid skapande? När jag går hemma, ja, men jag har ett kontor som jag sitter på och skriver låtar, och det gör jag alltid. Jag tar inte paus. Vad ska jag göra med min paus? Jag vet inte riktigt. Ska jag knäppa på video då, eller vad ska jag göra? Jag sitter och skriver på ett eller annat sätt. Du jobbar med andra ord när du... Ja. Jag tycker det tar lång tid att få till hits liksom. De kommer inte utav sig själv, utan man får slita fram dem helt enkelt. Hur ser det ut där du sitter och jobbar då? Är det ett separat hus eller? Nej, det är en liten studio liksom. Sitter du alltid med gitarr, klaviaturen och ja, sånt där? Ja, gitarr och piano. Fast aldrig en bandspelare. Jag spelar aldrig in. Alltså, jag försöker aldrig spela in demotaper som ska vara... Jag försöker inte lägga på trummor och sånt där, utan jag har en filosofi om att det som inte låter bra på gitarren, det blir inte bättre bara för man lägger trummor och bas på det. Så att då hamnar det i ICA-kassen istället. Vilket kommer först då? Det är en sån här standardfråga. Texten eller musiken? I stort sett alltid musiken kommer först. Ja, men musiken är det viktigaste. Den är det som ska bära det. Även om folk ofta säger till mig att de tycker att texterna är viktigast. Liksom. Förstår ingenting när jag säger att musiken är det viktigaste. Men det hade aldrig... Jag hade aldrig kommit så här långt om det inte hade varit för att det var bra låtar, bra melodier i botten. Jag har en idé om en text liksom, och så tänker jag så här, det är en här låt, den här skrev jag den här låten förra veckan, den här blir nog bra. Så provar jag om jag kan få till en text på den här melodin på något sätt. Få in en bra hook. Hookarna är viktiga, att man orden är rätt liksom. Och ja, så blir det en låt. Det låter enkelt. Ja, det är skitsvårt, men det är enkelt. Hur många låtar har du skrivit? Vet du det? Inte så många. Alltså färdiga på plattor, det är kanske 120 stycken. Och så de där ICA-kassarna då? Ja, men de, det är ju bara skrep. Säg inte det. Ja, det var ju någon som dög alldeles nyss. Kung för en dag.
tänkte jag vi skulle kunna bjuda på. Tycker jag är en så skön låt, för den sätter fingret på någonting som är så otroligt svenskt. Nämligen lönen den 25:e, då folk får lön. Då de har glömt bort att de var luspanka 2 dagar tidigare och lever som att de är de värsta kungarna under tre stycken dagar. Fast man saknar allt av värde varje månad den 24:e. Men i samma stund som lönen går att nå, ska det genast ut och handlas, hela klädskåpet förvandlas. Och sen man svurit aldrig mera äta nudlar ifrån Tokyo, ska hela en gäng ut på en sväng och sätta sprätt på varje peng. Då finns det ingen som tar en varje gång, gång, gång i baren. Det är något som man verkligen vet. Den 25:e smäller det. Samma måndag med obeskrivlig vånda och festat upp varenda liten slant. Förträngt varenda räkning, därför hotas utav vräkning. Och för att ens ha råd i hyran tvingas sätta stereon i pant. Om huvudet är ömt, läget så dömt, är det på löningsdagen glömt. Då finns det för en dag, Magnus Uggla, och nu börjar vi verkligen närma oss slutet på den här rundan. Och Magnus, han ser lite trött ut, han hänger med huvudet, det krulliga håret skakas undan emellanåt. Men du orkar en liten stund till. Absolut. Är du en annars människa som går på högvarv under vissa produktiva tider och sen landar i någon slags introvert känsloläge emellanåt? Ja, introvert, det är inte mycket för mig. Jag är ganska ytlig som jag ser det, men... Det är klart att jag inte går på högvarv hela tiden. Alltså, högvarv, det går man ju på 3 månader innan inspelning. Innan man ska spela in en skiva, då är man ju vaken dygnet runt nästan, bara för att man ska få ihop. Ja. Är det då att du vet att jag har bokat studio till, det här ska göras, musikerna är kontrakterade, allting ligger? Ja, då gäller det att få till de där, få ihop de där låtarna. Då kan man bolla med 25 låtar i luften samtidigt och skriva lite där och lite här liksom. Hur då är du som person hemma då? Ja, sådär, halvtrevlig. Mm. Jobbigt tror jag. Mm. På vilket sätt? Ja, men pratar väldigt mycket om texter och ifrånvarande, för jag bara tänker texter hela tiden. Och... Har du hjälp av familjen någonting i låtskrivandet? Nej, det tycker jag inte. Motarbetar? Nej, det gör jag inte. Nej, det gör jag. Jag försöker hålla hela den grejen borta ifrån. Försöker att de inte ska försöka blanda sig ihop för mycket med det. När du skriver låtar, är det, när du skriver musiken alltså, vad utgår du ifrån? Är det någon slags melodislinga eller utgår du ifrån harmonier? Eller vad är det för något? Ja, det är melodi och harmoni. Jag jobbar ju väldigt mycket med en kille som jag jobbar med sedan 75 som heter Henkan, Anders Henriksson. Och vi har suttit och bollat mest låtar då, alltså melodier under hela den perioden, 25 år. Så att han hjälper mig att få till melodislingor och sådär, och sen så gör jag texterna på det. Det är otroligt ensamt att skriva låtar tycker jag, så att det är skönt att ha något bakom. Men på vilket sätt är det bättre att skriva tillsammans med någon? Är det inte så att man tycker att vems idé är vad? Ja, men det skiter man i, man splittrar ju på, alltså, som då, om han varit med och jobbat på en låt så har han bara gjort
fyra takter så skriver jag en av honom som låtskrivare liksom, eller står han med som låtskrivare. Hur går du vidare nu då? Vad händer härnäst med Magnus Uggla och den musikaliska utvecklingen? Vad siktar du på? Eller är det bara inspirationen som du väntar på? Ja, den kan man vänta på. Den kommer aldrig. Inspirationen, den kommer. Den får man om man jobbar. Då kommer inspirationen. Jag har ingen aning vad som ska hända i framtiden faktiskt. Och det är det som är lite spännande också. Att man har ingen aning om vad som väntar bakom nästa hörn. Jag menar, du har ju stått på scen till exempel ett antal gånger. Ja. Både i Malmö, i Stockholm och Göteborg och... Mer skådespelande menar jag. Ja, men det handlar ju om att det ska dyka upp erbjudanden. Att man ska få några roliga erbjudanden som man inte kan tacka nej till. Och det får man så sällan. Så att, men dyker upp något spännande så hoppar jag på det. För det tycker jag är kul. Mm. Du är lite grann så att du vill pröva nya grejer. Ja. Är det någonting du inte har prövat som du känner att det här skulle jag ändå för en utvecklingsskull vilja prova på? Nej, det har jag inte. Inte sen jag bara var nere och sjöng opera i Malmö. Så tror jag det var den optimala grejen på något sätt. Tiggarens opera, ja. Det var ju häftigt att göra. Det var ju helt fel sammanhang. Jag gillar att vara i fel sammanhang. Mm. Det är roligt. Men det är klart att jag skulle vilja ha skrivit en bok. Men jag tror aldrig jag kommer att skriva någon, för det verkar så jobbigt. Och jag har väl inte haft någon riktigt stor roll i någon film heller. Det skulle jag gärna ha. Men eftersom det inte dyker upp några erbjudanden så... Ja, vi får väl höra efter det här då. Ja. Det är ju en ren annons där. Ja, absolut. Ja. Nej, men känns det ibland så att ring mig? Är det vakuum ibland och det ingen hör av sig och sen så... Ja, jo, absolut så känns det så ibland. Självklart, men det är inte någonting viktigt. Mm. För jag har ju hela tiden det som är det viktigaste, och det är ju mina låtar och mina texter. Det är ju det som är stommen, det som jag lever för liksom. Det andra är bara någon slags bisyssla. Musiken är det du lever för. Ja, absolut. Magnus, det har varit trevligt att träffa dig. Jag tror jag har fått en liten bra bild av vem du är. Stökig typ, ja. Men ganska hygglig. Ja. Är det så att folk ut på gatan retar sig på dig när de möter dig? Ja, det gör de säkert. Men svenskar är ganska snälla, tror jag. De säger bara positiva grejer. Och de som inte gillar det, de håller käften. Mm. Magnus, vad ska vi avsluta med? Vi ska avsluta med en låt från min senaste platta som heter Stockholms heta nätter. Som återanknyter, tycker jag, till det som är Bobo Viking. Nämen glamrocken. Och det är att gå tillbaka till som det var 75. Tack så mycket för musikskaparmötet, Magnus Uggla. Tack. På stan igen, fast nu som gifta män. Du tror att ingenting har hänt. Men för att slippa gnäll går de ut torsdag kväll och kallar det för jobbet vänt. De flörtar vilt med bissiga starletter, små assistenter som vill vara med när deras chefer bjuder på moetter och ett par timmar på hotell Anglé. Så from att frun får gå på rum och införskaffa trädgårdskitt. Så flyter veckan i familjens sköte. Han lirar hockey, bock och karambol. Men torsdag morgon skyller han på möte när han ska ut och spela 19 hål.
låten Stockholms heta nätter så avslutar jag Bengt Grafström det här musikskaparmötet med Magnus Uggla. Programmet det var producerat av Grafström Media för Skap, föreningen Svenska kompositörer av populärmusik. Och naturligtvis kanalen du lyssnar på, Sveriges Radio P4. Hej då!